denna kunskapsrond, hörrni, klart man hänger med. Och i veckan så har ju bok- och biblioteksmässan gått av stapeln i Göteborg. Och temat för bokmässan är ju i år ungersk litteratur. Och då måste man ju ha droger för att hålla sig vaken. Därför ska vi se vad blått kan om just kaffe. Om jag beställer en macchiato, vad får jag då? En macchiato. Förmodligen, ja. En espresso med lite ångad mjölk. Du får faktiskt ett halvt rätt. Vad är en barista? Det är en kaffebryggare med pissig attityd. En bartender som tillreder kaffedrinkar. Om du häller upp kaffet på ett fat, häller en sockerbit i munnen och låter kaffet silas in i munnen så kallas det... Duktig vovve! Att dricka kaffe på bit gör din vovve i sådana fall. Vilka har sloganen när du får oväntat besök? Ungarn. Och Gevalia, när började man dricka kaffe i Sverige? Direkt efter maten. På 1600-talet då? Vad ska du inte utsätta en brasiliansk kaffebuske för? Vaxning. Frost är det. Vad är kaffe med dopp? Ett kafferep som bara spårat ut totalt. Kaffe med bröd. Och ni får ett halvt rätt. Ah. Jag är så snäll. Tack mycket.